kan du bio att krocka den här. Kan du ta om okej, bilarna har sex med varandra. Okej. Okay. Niklas, din jävla fitta. Jag sa du kan inte ta mig. Alltså, vi ska se bilarna nu, de parar sig. Fusk. Nej, fan, 30 ligger framför motorcykeln. Fanns det någonting kvar i husen där borta eller? Som du sa, ja. Bio.